var inte idag ni förlorade. Det var inte idag vi trillade ur, killar. Nu börjar någonting som vi alla ska ta ansvar inför. Vägen tillbaks. Vägen tillbaks till Allsvenskan. Man har ju varit lite förberedd på det här. Som tur är. Det känns ju jävligt hårt. Samtidigt så är vi överens om att nu ska vi jävla med ta i här för att se till att den här sessionen blir 1 år i Superettan. Så vi ska tillbaka nu. Jag tror Lasse, han förstod nog att det var alltså kört ganska tidigt, alltså tidigare än det i praktiken var kört. Jag sa redan när de losade mot Borås borta, då visste jag att det var kört. Ja. Då fanns det liksom ingen chans kvar. Alltså på det sättet de losade så det var ju hemskt. Lasse har ju också fått väldigt många pekningar för sin arm. Att det har varit skramling, pengainsamling till laseroperationer och ska det bara gå långärmat nu? Ja, det har varit hemskt, fruktansvärt alltså. Men nu som sagt, nu är man helt tom alltså. Så som det känns nu så känns som man ska skita hela säsongen nästa år alltså. Säg nog inte för mycket. Nej, men det känns som det nu, så känns det nu. Nu är det november och nu känns det bara liksom... man vill ha någonting i utbyte va. Man vill inte bara åka och bli förnedrad va. Och därför åker jag inte på nästa säsong. Jag kan inte tänka mig att åka till Gunnilse och sådana Åtvidaberg och sådana småhålor liksom. Och inga ordentliga läktare och 1000 åskådare så ska vi få stryk och sånt. Och så på sådana då, nej då håller jag mig hellre hemma liksom. Okej, allesammans. För er som inte känner till de här 2 herrarna så är det Bengt Mattsson och Hasse Borg. Jo, jag var 7 år i ett och samma lag i Braunschweig, norra Tyskland. Och vi kom 2:a i Bundesliga första året. År 4 däremot så gick det åt helsike på alla sätt och vis. Vi åkte alltså ur. Var på året därpå så lyckades vi alltså till slut komma till kval. Och det var ju stentufft där. Och den känslan, när vi hade klarat av det här, det var en sån otrolig känsla. Och den känslan vill jag uppleva igen. Även om det inte blir på plan så ska det bli vid sidan av plan. Och jag känner att jag är delaktig i det. Lasse var först. Ja, jag tänkte på det. Ska du vara den rollen i styrelsen då som står för fotbollskudden så att säga? Så när tränaren ballar ut så är det du som tar det. I och för sig har det inte varit jättemånga storförluster hemma. Men bortaspelet har varit skrämmande. Är styrelsen på plats på bortamatcherna och säger hur det går till så hade de aldrig sagt till pressen att de har fullt förtroende för tränarna. De har skämt ut klubben på bortaplan. Jag tyckte att spelarna, de ska fan med ta sitt ansvar de också. Och det måste fan med fram nu. När vi kommer till Enköping, Borlänge, Assyriska Café Opera så ska vi bara vara mentalt inställda på att de kommer att göra årets match där mot oss. Är det någonting de kommer att göra så ska de kämpa ner oss.
Därför ska vi vara så jävla tränade så ni anar inte. Så vi ska springa ihjäl dem om det så. Jag räknar med att ni vinner serien liksom. Det borde bli med en rätt god marginal av 10-15 poäng. Nu börjar fant med vägen tillbaka. Och jag tycker vi ska hälsa Micke Andersson välkommen. Så att vi har ett bra snack hela tiden på planen, bra kommunikation, oavsett vi har boll eller motståndarna har boll. Zlatan! Vad fan? Det kommer vi se! Och det är bara en sak som gäller, det är kriget. Man får ingenting gratis. Hur stor talang man än är så får man ingenting gratis. Jag tror aldrig killarna har tränat hårdare än inför i år. Vi ska lyckas med det här. Ja, lite så ska vi börja matchen. Det börjar klockan 4. Fuck alltså, det är en helt omöjlig passning. Ja men vinn den närkampen. Han är 2 huvud höger och vinner inte. Skärp er Malmö! Men kolla, det går ju inte. Människan kan inte gå ens. Kom igen nu! Nej, det får byta. Men alltså det är ju här. Fan, det går inte us. Kom igen Zlatan, kom igen Zlatan. Kom igen nu Zlatan, gör något bra. En varning och domaren vill att det är 2 minuters tillägg av matchen. Ja men avståndet domaren! Han står för fan på... Han står ju på bollen domaren! Då får du skärpa dig! Ja, där låter domaren. Helvete! Av matchen, den slutade 0-0. Han kommer nog fel in i det. Direkt från början i alla fall. Han får någon tryck av vad han vill ha frispark, får inte frispark. Och sen sätter han igång och gnäller med igång. Och han kommer inte ur den cirkeln så att säga. Och sen, jag missade det här att han klippte till han i ryggen. Men har han gjort det så det går inte att försvara. Det är klart som smittar av sig på andra spelare när han springer och inte gnäller. Det gör det. Vi har liksom hela tiden haft ett tankesätt att vi ska pusha på varandra och tänka positivt. Så kommer han kanske in då förstör ju direkt. Ja, det var hörna då. Så han sa någonting till mig. Så började vi dra i varandra då. Kände jag då att han anbögade mig.
Så bara rensade vi upp bollen då. Eller de rensade upp bollen, så sprang jag förbi så slog jag till den lite. Så blev han då vansinnig, jagade mig, knuffade mig. Men jag tror inte domaren såg det. Han såg bara när jag vände mig upp. Skulle, då käfta emot, som jag gjorde fel då. Så det är därför jag fick varning. Jag slog inte till hans söm, utan det var typ lite så hårt i ryggen. Det var inget sånt aggressivt slag. Det stod i tidningen, han grät, men det var ingenting. Vad jag tyckte. Innerst inne är ju Zlatan en otroligt mjuk och fin kille. Va? Hans bakgrund gör ju att han kanske har den här mer tuffa och kaxiga attityden. Det är en slags mask eller ett försvar för honom. Mot han kanske ser angrepp både från höger och vänster. Men vi pratar ju mycket med honom och det är en fantastiskt fin kille. Va? Som jag tror, han har växt otroligt nu. Va? Vi håller på att till exempel gestikulera mot domare och såna här grejer. Snacka med domare, snacka med motspelarna. Va? Försöker att berätta för honom att de grejerna måste vi jobba med att bli av med. För det gör att du blir sämre som fotbollsspelare. Va? Och han har förstått en hel del av det vi har pratat om. Men herregud, killen är 19 år och det är omöjligt för honom att ta alla de här synpunkterna och intrycken som han får då och omsätta det så att det blir bra så. Va? Utan han har gjort jätteframsteg. Va? Och fortsätter han så här så är jag övertygad om att det är en av de största talangerna, kanske den största jag någonsin har sett komma fram. Han har egentligen allt. Jag visste det när jag skulle bli utbytt. Det kändes inte så mycket. Så här är det ibland, gubbar. Det är bara att bita ihop. Det är en seriematch. Kommer nya. Jag tycker det är en tveksam inställning i andra halvlek ifrån aktörerna på planen. Jag tycker att man kan begära betydligt mer som heltidsanställd fotbollsspelare. Så måste man kunna
öka tempot avsevärt. Man behöver inte ta promenadtakt när man ska göra ett inkast. Ja, det är ju vi som måste sätta tempot i matchen. Och vi drar fante med ner på tempo. Och det gör att vi kommer in i deras trall. Det är då de får ett övertag. Det är ju dock ett till hälften amatörlag vi möter och 3-4 av spelarna har dessutom gjort sitt för länge sedan i Allsvenskan. Och de tar över spelet den sista halvtimmen. Det gör ju att man blir utomordentligt fundersam över inställningen. Det är inte det man behöver för liksom att hålla liv i liksom intresset. Det blir liksom inte lättare att sätta sig i en buss och åka 50-60 mil för att se fotboll och sen 2 timmar senare ska man åka 60 mil hemma. Det blir liksom bara jobbigare och jobbigare för de här resorna tycker jag liksom. Motivera sig liksom. Och sen nu spelar de dåligt dessutom. Det är... Och du min vän blir inte yngre heller. Nej. Sitta i en buss flera timmar är väl jobbigare när man blir äldre. Det blir väl jobbigare. Ja, det känns som det liksom. Du mår ju bättre av att vara hemma också än du åker dit. Du mår bara dåligt när du kommer hem igen. Du har varit där uppe och kommer hem sen så mår du skitdåligt. Det är det klart. Alltså, det gör inte ont på mig inombords. Visst tycker jag det är jäkligt tråkigt. Det är ju katastrof, men det är ju värre för dig. Jag vet inte vad som händer i dig. Det är väl ingen som vet. Nej. Jag vet inte det. Vet losarlag alltså, eller losarstad så att säga. Det blir ju det. Det blir lite urholkat. Det är ju det vi har förlorat så mycket. Alltså, det har alltid varit ändå alltså att Malmö har haft mycket grejer, visst har de haft det. Men Malmö FF har ändå varit det största i Malmö. Va? Det kvittar vad de andra kommer i Stockholm, Göteborg eller Halmstad eller Helsingborg. Vi har alltid varit bäst va. Och det är liksom, det är någonting som stärker en ju. Nu får vi förlita oss till bron, det är väl det enda som kommer stärka. Ja, det var så patetiskt. Nej, men det är lugnt. När kommer mamma, sa du? Jag vet inte. Du ringde till hennes mobil. Här var jag bor nu i Ljusing och det är hur trevligt som helst. Jag stormtrivs här faktiskt. Alla känner alla här. När man går på gatan kan man bara stanna till vid någon. Kvittar hur gammal hon eller han är. Så snackar man med den personen. Till exempel jag kan gå ut på balkongen och kasta ner en 20-lapp till en av småungarna. Gå och handla mjölk. Springer de iväg och handlar mjölk och kommer tillbaka. Så det är på många sätt man kan förklara varför man trivs med. Min mamma. Hur gammal är hon? 51 ska hon fylla 52. Ja, hon fyller 51, 52. När är det? April? April någon gång. Jobbar stenhårt. Jag har sagt till henne hon får varva ner lite nu. Lugna ner sig lite innan hon börjar komma upp i åldrarna. Men hon ger sig att hon vill bara jobba hela tiden. Sen när man ser på henne, hon ser lite sliten ut. Mycket känslig person. Men hon är hur god som helst. Det är min mamma, jag älskar henne helt mycket alltså. Så jag älskar henne lika mycket som min flickvän. Så, nej men det... Hon har hur som helst. Hon har haft det lite tufft. Genom åren. Nej men då... Hon har fött. Hur många barn har hon fött? 5? 5 stycken barn har hon fött ju så... Hon har haft det lite tungt.
när hon var med min pappa, hans pappa. Det är sånt som brukar hända ju. Jag vet inte vad som egentligen har hänt. Jag vet bara hon har haft det tufft. Sen har hon inte det lättaste jobbet heller. Hon städar. Så jag har sagt till henne att hon ska inte jobba. Jag ska hjälpa henne. Men det löser sig. Ta upp lagen nu. Ja! Nej! Underbart! Zlatan, gå in nu då! Nu ser hur mycket tillägg det kommer. 3 minuters tillägg. 3 minuter. Bara vi tar de här 3 poängen. Vi måste avgöra långt tidigare. Det här är ju senast oktober 98, det vet du. Vi har 2 raka segrar. Nu är det 1 minut kvar. Nu skriver vi historien nu. Så, nu har vi... Nu är grabbarna lättade, jag lovar alltså. Det är det! Förbannade skithus! Det räcker med ett mål. Det finns fan inga skönare segrar än 1-0. Är det inte så? Fan vad gött. Nej, fy! Hallå! Kom med sig, nu ringer det igen. Vad säger du? Var du där, Hasse? Vadå? Jag har ju hållit på med det här hela mitt liv, alltså, med fotbollen och det giftet man har i kroppen. Det är... De närmaste är väl ganska trötta på det ibland. Jag var ansvarig för Puma i Sverige och det innebar ju också väldigt mycket jobb. Och min son då, han ringde faktiskt till mig och grät en gång när jag var på hemväg från jobbet och tyckte det var för jäkligt att jag än en gång var försenad. Jag skulle hjälpa honom med läxorna så att han grät så ja, det var fruktansvärt och då liksom då stannade jag upp och tänkte till lite. Jag bestämde mig när jag var på motorvägen efter samtalet. Jag körde av Lundbjerg, jag glömmer det aldrig. Då kom jag till beslutet att nej, nu säger jag upp mig och så tar jag ledigt. Det var det bästa beslut jag någonsin har gjort. För att jag fick lugn och ro inombords. Och
han blev ju jättelycklig, så vi hade ju ett år där vi gjorde massor av saker som man normalt inte har tid med. Men sen kom det här med MFF och det var liksom en grej som jag diskuterade igenom med familjen också. Och det var jävligt svårt att säga nej till det. Och det började krypa lite i kroppen också, det ska jag villigt erkänna. Det jag har sett av Zlatan har jag blivit kanonimponerad av. Alltså. Säg att han är kungen, han kommer att bli stor. Alltså. Han är stor, han är tung, han är teknisk. Han är snabb. Kan spela mer tillslag liksom. Och sån talang han har liksom. Jag menar, han spelar för publiken också liksom. Det är ju så, men det är ju sådana killar man vill se. Okej, hela laget kan kanske inte vara sådana som tar den här sista dribblingen. Va? Men det är, han fick lära mycket hundskit för det också. Ja, han dribbar hela tiden. Och sånt. Ja, men vad fan, det är det man vill se för fan. Ja, man säger att det är någonting exceptionellt. Liksom. Det måste bara lyckas. Lyckas inte han liksom, så blir man ju nästan förstörd. Alltså. Då är ju världen orättvis. Han måste liksom lyckas. Jag kommer vara ihop med Maria så länge hon står upp med mig. Alltså det tror jag. Så länge hon... Jag har det så bra. Så det finns ingen anledning för mig att liksom, springa och leta efter någonting annat. Du hittar inget så bra som mig ändå. Nej, det är din version. Så. Nej, det gör du inte ändå. Nej, förmodligen inte. Du hittar ingen så. som är så förstående så och accepterande som jag. Ja. För alla mina brister. Ja, för jag känner dig utan och innan. Ja. Jag känner dig bättre än vad din egen mor gör. Ja. Och sen ringde igår de 25-års bröllopsdag igen, så de har fått 25 resor. Så sa jag det ett under för att de har stått ut med varandra i 25 år. De har bråkat varenda vecka i 25 år. Ja. Och vi har varit ihop i 9 år, vi har inte bråkat mer än 2 gånger kanske. 9 år. Ja, precis. Men det är ju det, när man är nere i de här jättesvackorna, när det är som sämst, då måste man försöka ta sig ur, alltså överleva dem och ta sig ur dem också. För att sen helt plötsligt går det upp igen. Så kan man bli som nykär igen. Det går upp och ner i vågor. Nykär, eller ska du inte säga? Nykär blir det inte. Ska du inte ta i? Så blir det inte, men vi tycker om varandra igen. Vi tycker alltid om varandra innerst inne, även om det är dåligt. Yeah. Vi har försökt få barn nu i 2 år ungefär. Men det är inte så lätt. Som alla 3 år är ungefär. Inte alla som kan få barn heller, så är det ju. Nej, men jag orkar inte gå till läkare och kolla mig sånt. Det är ju helt värdelöst. Det får man ju för fan. Det är ju en knäck för ens manlighet. Ska jag där syna dina spermier är slöa och sånt, det vill inte jag ha. Det är bättre att köra på i godan tro. Hoppas på lyckoträffen. Lugn Jimmy, lugn bara. Jag håller. Det händer ingenting. Så är jag.
din egen insats? Nej, jag spelar okej. Vi kanske missar för många chanser. Många sekvenser du lättar och trixar och leker. Händer inte att de blir lite förbannade nästan när du lurar bort dem? Nej, jag bara skojar lite med dem ibland. Sånt som kom. Okej, jättebra Zlatan. Tack. Nu ska de få jäkligt svårt att hinna ikapp. Och jag skiter fullständigt i om vi blir 1 eller 2. Det är klart att vi vill vinna, men bara vi är bland de 2. Huvudsaken är att vi tar klivet som vi alla siktar på. Skönspel är synd att säga att det är. Utan det är mycket att vi fightar oss in i det igen. Och gör man det då man får mycket gratis. Vad ska fan någon chans extra? Och, ja, vi har mål på någon chans. Det är hårt jobb som ligger bakom. Jag bara kramp i varorna. Får man när man springer så mycket. Jag kommer in i det mer och mer för var match. Tempot, när man har tålamod, koncentrerar mig på mitt eget spel, ett på domaren och motståndarna, så det blir bättre för var match. Den bästa sättet för honom att utvecklas som fotbollsspelare, det är att stanna i Malmö FF. Han ska inte ha bråttom nu och hoppa på något. Jag har fått ett antal, kan jag säga, samtal om honom. Och det är inte 1, 2 eller 3, det är många. Alltså. Ja, i stort sett alla länder. Kan vara agenter, det kan vara talangscouter och så, men de har fått samma svar allihopa och han är inte till salu. I min situation, jag får spela mycket nu. Så jag tänker att jag kan utveckla sig. En annan sak om kanske jag hade inte fått spela. Men det kommer sen. Jag har ju tagit det här jobbet för jag vill försöka att lyckas med det här nu. Att vi ska gå upp i Allsvenskan. Då kan man inte, även om det kommer massor med miljoner och erbjuds en spelare. Inte nu. Aldrig. Förbud att närvara vid matcher i Allsvenskan och Superettan. Och då är jag bannlyst från arenorna då, så att säga. Tydligen. Med vänlig hälsning också. Det var rätt snällt skrivet faktiskt. Jag kunde tänka mig att bli fått en reprimand eller någon tillfällig avstängning på 2 matcher liksom. Men att de stänger om hela säsongen. Det förstår jag inte. Det var... Och, ja, Maria sa till mig, spring inte in. Nej, jag ska inte in. Men hon visste att jag skulle in ändå. Vi hade suttit innan på krogen där, tagit någon öl innan, så jag hade också tagit 2-3 öl, så att... Sen han blir så full, det är... Ja, vad ska jag göra? Jag kan inte göra så mycket åt det. Det är hans val. Matchen var ju slut och Österspel hade gått ut liksom. Och MFF-spelarna kom bort för att tacka publiken då för att visa ett intresse i stort sett. Så tar jag 2 språng över bara. Och springer bort till Zlatan och sa att han var jävligt bra, att jag ville ha hans tröja bara. Så att visst, jag hade druckit för mycket.
Utanför mitt fönster snurrar en galen värld förbi. I mitt huvud ekar samma gamla melodi. Allt jag hör är snack. Kanske är det dags att dra. En gång för länge sedan var det du som höll mig kvar. Tung regn faller över Möllan ikväll. Allt jag ser är en tom stol bredvid mig och drömmarna som sprack med ditt sista skratt. Tungt regn faller över Möllan ikväll. Allt jag ser en tom stol bredvid mig och drömmarna som sprack med ditt sista skratt. Det regnar över Möllan. Vi har förlorat igen. Jag dröjer mig kvar. Jag får repa mig sen. Det regnar över Möllan. Vi har förlorat igen. Jag dröjer mig kvar. Jag får repa mig sen. Som det är nu så är det precis att när vi kommer i underläge så istället för att, de orkar inte resa sig utan det blir, de hänger med huvudet och jag saknar det här snacket på plan. Vi måste få upp humöret på killarna och liksom fokusera oss på en match i taget. Det är det enda som gäller. Vi ligger trots allt 2 i Superettan med 3 poäng till godo på 3. Och vi kan själva avgöra det här helt och hållet. Vi har avgörandet i våra egna händer. Och det är upp till oss själva att ta tag i det. Jag tror fan vi ska klara av det. Ja, visst. Var och en måste titta på sin egen insats. Inte söka felet hos någon. Det är det man börjar. Mm. Man ska titta sig i spegeln och fråga sig själva. Har jag gjort allt jag kan för att göra det så bra som möjligt? Och det är jag övertygad om. Det kan de inte mena bara. Zlatan är ju ett, man ska inte säga närheten av problembarn. Men han har en kaxig attityd. Och samtidigt som vi får acceptera lite av hans förhållande kanske. Men samtidigt så börjar han väl komma in i det här att han ska hitta sin plats i laget här. Han är liksom inte stjärnan än. Han tror att han är det. Och men man förstår att han tror det ibland i och med som tv, tidningar, fans haussar upp honom. Det kvittar han kan stå och hålla bollen i luften och ute vid hörnflaggan så är han ju ny Maradona. Vi är 10 andra på plan som kan gå ut och hålla den i luften vid hörnflaggan. Han är ju jävligt egoistisk också. Det finns ju massor med lägen när vi springer oss fria där Zlatan helt enkelt inte ser det. Där en enkel passning skulle innebära en jättemålchans. Men att han är egoistisk betyder också att han vågar göra de här lite farligare grejerna. Vilket han misslyckas med ibland. Men när han lyckas då kan det hända vad som helst. Då kan han göra mål från ingenting. Men nu, det är en helt annan sak nu. Nu måste vi dra åt samma håll allihopa. Då får man tona ner vissa grejer. Det finns säkert många som är fortfarande förbannade på Zlatan och många spelare är säkert skitsura på de äldre som de tycker då står i vägen för dem.
Ibland kan jag vara övrig, måste jag vara erkänd. Jag vet inte, jag är svår att komma överens med. Jag gillar till exempel dribbla, det vet ju hela Sverige nu. Jag gillar dribbla. Så ibland istället för att passa dribblar jag. Så visst kan en lagkamrat bli sur, men det är sånt som händer. Det är inget. Utan det är rätt kul. För att man ska vara kul. Och det är kul är det inte långt att spela egentligen. Först tänkte jag då, gud vad skönt, kan du hitta på någonting annat så slipper vi den biten. Men sen så tänkte jag efter, gud hur blir han nu istället då? Så att ja, lite orolig är jag där ändå, hur det ska gå. För innan har man ju vetat att, man har ju vetat vad man haft här, i match så är han på fotboll, då har man vetat vad man har haft här, men nu kan det bli lite så att kanske blir lite rastlös och sånt kvällarna, inte har något att göra och dagarna. Både jag och Lasse är arbetslösa, men man kan ju liksom inte gräva ner sig helt och hållet för det. Utan man måste ju försöka göra någonting positivt med sin vardag ändå. Alltså vi har det bra alltså. Vi bor billigt och var gång man pratar om morsan är liksom, och du måste skaffa ett jobb så du kan köpa hus och köpa bil och, men jag menar det är inte. Det är liksom, det är inte det. Man överlever. Ja, precis. Det känns inte som det är så viktigt liksom. Jag vet inte det är. Man blir passiv, då blir man lite passiv hemma så. Man brukar handla tidningen på Sydsvenskan på söndagarna och så läser man lite platsjournalen. Så då blir man söker in på någon lagwebb, sökte någon lagwebb nu häromdagen som har skickat in. Sådär va, men det är inte ofta får man svar så kommer de sen 2 månader senare, vi tackar för din ansökning. Platsen är tillsatt och sådär va. Så man kommer inte ens på intervju va. Ta en dag i taget bara. Annars hade man, kunde man lika bra sätta en kula i pannan direkt ju. Det är bra konkurrens i laget. Det är det som är det viktiga. Kvittar om du är 34 eller om du är 19 år. Så det är, alla är med. Konkurrensen. Det är bara vi unga, vi kommer kanske bättre överens. Vi förstår varandra bättre när vi snackar med de äldre. De är lite mer mogna än oss. Så de vill ha lite lugn och ro ibland. Men vi håller på hela tiden. Skojar och det. Okej, det är även då, men vi skojar kanske på ett annorlunda sätt. Det är så det är bara. Unga mot äldre. Vi är bättre än dem. Ja, jag känner ibland att jag kan vara lite så kaxig. Men alla har sin kaxighet, men alla har sina gränser. Jag kanske går för långt ibland. Men det är inte så som folk tror. Att jag är så kaxig idiot, jag fattar ingenting. Utan jag har mina gränser. Jag kan även vara ödmjuk ibland. Jag väljer oftast vara mest kaxig. För annars kan de trycka ner mig lätt, tycker jag. När jag blir då proffs, som jag vet jag kommer bli det. Se vilken nivå jag håller på, om jag kommer klara mig ensam där ute. Men det tror jag. Ja, jag vet om jag kommer klara mig. Ja, jag har bestämt mig för en grej, att jag ska ha en Diablo, en bil, Diablo. Det är en Lamborghini. Om jag blir proffs så är det ett måste att jag ska ha det. En lila Diablo. Lila, glänsig metallic. Det är ändå en dröm. Så ska det stå på registreringsskylten. Toys, leksak. På engelska. Malmö FF gästar
Åtvidaberg och det är 1-1 efter den första halvan. Skönt att sitta här och vara där uppe i alla fall. Jag hade inte gått på tv så jag inte brytt mig ett smack. Jag tycker det var rätt skönt att slippa det. Ja, de har alltså 6 poängs försprång till Västerås. Och blir det 3 poäng för Malmö idag så är saken klar. Då är Malmö tillbaka. Då var det bara ner och vända för storklubben. Nej, det är inte läge för Rickard Pil. Men däremot för Gärdeman som tar tillbaka bollen. Ett bra mål! Det är mål Mats Haglund med en vänsterkanon! Som en blixt från klar himmel. Ja, det såg ut som en tog på någon. Nu ska vi se på reprisen här. Får nästan ingen vinkel alls. Hur kan han inte ta det i skottet? Vad håller man på med? Han tar inte det i skottet. Han har inte på sig en linser, han är bakis. Möjligtvis att toucha för Malmö-försvarare på vägen. Måste se där. Alltså är man målvakt och man inte tar ett sånt skott, då ska man fan inte stå mot mig. Jag hade fan inte gått in i korpen där alltså. Elanga. Ja, det är ett bra inlägg och där är Ibrahimovic och så går det bollen ut och så vänder jag målvakten Liljenberg! Då ser det ut en måltjuv. 3 minuter efter Åtvidabergs ledningsmål. Kommer vi grabbar! Oh. Ja, Zlatan! Jag visste det! Åh, vilken jävla kung du är! Zlatan Ibrahimovic gör 3-2 för Malmö. När du viftar han med din tröja, Lasse? I den 40:e minuten av andra halvlek. Han kan därmed också ha skjutit Malmö tillbaka till fotbollsallsvenskan. Kom igen nu gubben! Micke, tillbaka med dem nu! Absolut sista spark. Ja, skjuta därifrån, eller ska man ha en variant istället? Ganska långt håll att skjuta, va? Ja, jag tror att det blir en lyftning inåt här. Om inte nummer 18, Fredrik Nilsson, provar med vänster på kraft. Nilsson skjuter och det kan bli farligt. Det blir farligt. Det är skott i mål! Det är skott i mål! Det är kvitterat till 3-3 i de absoluta slutsekunderna av matchen. Helt otroligt. Fredrik Nilsson sköt och på returen gör alltså Åtvidaberg 3-3. Ja, det var det. Många trodde du gjorde segermålet 3-2. Det trodde du själv också kanske? Ja, faktiskt. Men hade jag inte släppt in det 3-3-målet. Men det är bara att kämpa vidare. Känns det bittert? Nej, faktiskt inte. Vi tar ju 1 poäng. Det är 2 matcher kvar. Det är bara att kämpa vidare på dem. För nästa år. Du vet ju vad vi har gjort för dig. Ja, det gjorde klart det.
Och så att du inte gör om det heller. Nej, det var en, som jag sa innan, det var en spontan glädjeyttring när jag hade druckit ett par groggar för mycket. Nu drar vi ju ett streck över hela skiten. Ja, precis. Och så snackar vi inte om det som har varit. Nej, utan precis. nu ser vi framåt. Här. Så vill jag också ha det. Jag tycker det var en jävla idiotsak att göra. Ja, men det, ja. Det är ju jävligt bra att du säger så att du inser det. Nej, men det är ju liksom... Men det är ju det vi har sagt, Lasse, att vi tycker att du ska ju inte undanhållas en sån här fest egentligen som det dock är nu. Och i den matchen så ska ju faktiskt vårt lag vara så in i helsike taggade. Så det ska bli kul ju. De ska vara taggade, men den här mannen ska inte vara taggad den matchen. Möjligtvis vad gäller fotbollen. Men det är väl det vill vi inte snacka mer om. Nej. Jag var ju stökig och det var väl ett orosmoment. Stora ord har jag väl sagt. Vi ses i Pildammsparken och ja, den typen. Vi ska ge dem och de ska få på flabben. Och sen har jag då fått kritik då, framförallt polisen då, att de menar att jag har då varit orsak till bråken och uppviglingen. Ja, det är väl kombinationen av fotboll och sprit och motståndarsupportrar som bildar den här farliga mixen för mig då. När jag kan få för mig tankar och som jag kanske hellre skulle skita i att tänka så att säga och säga också för den delen. Jag får ju se över kanske mitt drickande. När det gäller fotboll och kan jag hålla mig från då liksom och hålla mina sinne klara och mitt förstånd intakt och bara njuta av fotbollen så att säga och det som är positivt med det va. Så är jag ju liksom ett rätt bra stöd för mitt lag liksom och en rätt trevlig person att ha att göra med.
Och så har jag den här lilla svarta fläcken då liksom att jag... När det är fotboll så av någon anledning så gillar jag då att dricka, va. Och då blir mina sinne då tunga och mörka kanske. Kommer in tankegångar som inte har där att göra så att säga. Och så går det då, blir det de här kommentarerna och det här snacket på läktaren och min buffliga stil då där jag liksom ser ner kanske på andra och förskönar mig själv så att säga. Då är jag glad att fira mina kompisar och så det är väl det får jag ta tag i, va? Och det kan jag väl läsa ge Maria ett löfte på så att jag ska ta tag i. Om det nu blir mer fotboll, det vet jag inte hur det blir med detta här för det vill kanske inte varken Hasselborg eller Lasse Sundlöv ta mig snart, va? När jag hittar på sånt här, va? What's your style of play? Technical. Technical, because you're very big. Yeah, but I have very technical feet. Det känns konstigt när jag får bara komma in och välja. Vad vill du ha det? Man får vänja sig. Ja, vad fan blev jag såld för? Jag blev såld för 82,5 eller 6 miljoner. Det beror på valutan. Ökar valutan kan jag bli såld för 90 miljoner. Mamma fick reda på tvn. De hade visat en bild på mig där. TV2 kan inte så bra svenska. Så hon trodde något hade hänt med mig. Så ringde hon mig panikslagen då. Vad har hänt med det? Nej, ingenting. Jag har blivit såld till Ajax. Ja, men så började hon gråta glad för min skull. Kom jag hem. Fick jag stor kram. Så hon är glad. Det kommer kännas lite annorlunda, men jag kommer fortsätta vara mig själv. Jag ska inte förändra mig ett dugg. Utan det gäller bara då att vara försiktig med den ekonomiska biten. Men min personlighet och det ska vara som vanligt. Förändringen kommer vara att jag kommer ha en vitröd tröja på mig istället för en ljusblå vit. Ja, det är bara att gratulera. Det är det. Det är kanon både för han och för klubben. Så. Det är ju ingen tvekan att det är bara att hoppa på. Jag har hela tiden sagt att han är inte till salu. Men nu är det ju ett faktum här, så att det är allt är påskrivet och klart. Så att.
Och jag tror ju personligen att det kommer att ta lång tid innan en klubb får så mycket betalt för en spelare i Sverige. Även i Skandinavien skulle jag tro. Och det är ganska skönt. Det känns ganska skönt. Och jag vet att det roliga är att Zlatan faktiskt också har haft en jädra härlig inställning. Han ville alltså att skulle han gå skulle det vara för stora pengar. Klubben skulle ha riktigt betalt. Så han har haft en jädra sund inställning där med. Och det är klart att han tycker det är kul att vara den dyraste spelaren med. Ja. Det är fantastiskt nu. Underbar dag. Jag vet. Det blir bättre om man börjar dagen med att få en grabb vid lunch och sen 3 poäng i premiären mot AIK. Zlatan och jag, vi är från samma stad. 52 lång och väger 3,9. Så det är en ny lirare. En sån artist som Superzlatan. Inte heller vi. Den tiden är förbi. Men nu är jag, Zlatan och jag. Vi är från samma stad. Nu är jag, Zlatan och jag. Vi är från samma stad. Nu är jag, Zlatan och jag. Vi kommer från samma stad. Det är ju inget glamourjobb om man säger så. Det är ett knogarjobb. Men jag trivs bra med det. Ja, det är plastprofiler då ju. Det är mycket till byggindustrin och fönsterindustrin. Vi signerar ju var grej vi har gjort och signerar man själv så man går ju god för att det liksom är bra. Jag har satt upp lagfotot. Och sen har jag satt upp matchprogrammet. Det är där bakom då. Men när det börjar gå dåligt så att vi ska... I motståndarlaget, ja, det spelar ingen roll. Att de har en giftig center som kan dribbla med en boll. Vår backlinje har alltid full kontroll. Komma loss igen, kan ingen ta dem hårt. Lås in honom först och kasta nyckeln sen. Ska det vara så svårt? Jag vädjar till er alla. Han skulle ju hållas kort. Nej, nu kommer loss igen. Att allting ska vara så svårt.